Efter 9 månader och 350 mil har vi kommit fram hit till slutmålet i Ambarjik Bay. Men för vår del är det bara slut på en stor resa och nu börjar äventyret till en helt ny hur vi ska ta oss hem. Återfärden var typiskt sibirisk. Våra vänner från Kärsky kom tidigt. En Jakut, en Evén, en Tjukchi och en Rus. Och som vanligt var de typiskt generösa. Lämnade över fisk, bröd och kött. Och så påbörjades det som skulle prägla resten av dagen. Långa tal och ett evigt vodka-drickande. Under tiden vi åt den frysta råa fisken så handlade alla tal om att de ville att vi skulle göra den positiva sidan av Kalima känt för resten av världen. Och att gudarna skulle vara på vår sida under hemfärden. Så vi skålade vad som kändes var tionde minut för våran vägång, deras vägång, gudarnas vägång, ja allas vägång. Lenins födelsedag och mycket, mycket annat. Och efter 2 timmars firande i tältet så var det 3 fulla chaufförer som kom ut. Och vi började den värsta färd jag varit med om. 15 timmar tillbaks till Kärsky. Där det då kändes som vi stannade var 20:e minut för att fira någonting. Ta en vodkasup eller när vi stannade till för de hade någonting viktigt att berätta. Här har vi en av restarna av Stalins absolut värsta arbetsläger, koncentrationsläger där tusentals människor dog. Och jag måste säga att det är en fruktansvärd upplevelse. Det är så kallt, trots att vi är på våren och vi har repkläder och allting. Så man kan bara räkna ut vilket fruktansvärt helvete det måste vara. Och det är ju det som är paradoxen med Kalima. Att 50 år efter en av historiens absolut värsta brott mot mänskligheten. Så finns här idag de absolut finaste människor som jag någonsin har träffat på. Och en del av dem besökte vi på återfärden. Och resans sista måltid, det blev stekt renjärn. En delikatess och en värdig avslutning på en helt fantastisk expedition.